Tack så mycket för att jag fick komma hit. Jag ska börja med att dela min skärm här så att ni kan se vad vi gör. Så där, nu borde ni se min presentation. Jo, Pierre Andersson heter jag. Jag har mycket riktigt en bakgrund som journalist. Jag har skrivit mycket om alkohol- och narkotikafrågor. Jag gör fortfarande en del skrivjobb. Men jag jobbar också nu för tiden som policyrådgivare inom IOGT-NTO-rörelsens internationella arbete. Framförallt med alkoholfrågor kopplat till utveckling och så. Jag fick chansen att på NPCs uppdrag skriva den här rapporten. Började jobba med den för lite mer än ett år sedan. Och det här är ju superintressant just för att, som Pia var inne på, det hänvisas till Portugal mest hela tiden. Både i svensk debatt men också i internationell narkotikadebatt. Och Portugals exempel så att säga presenteras ibland som lösningen på det mesta. Medan man ganska snabbt kan se att en del av de bilder som presenteras av Portugal är präglas av lite missuppfattningar ibland och ibland också rena felaktigheter, men det kommer vi återkomma till. Rapporten finns publicerad på NPCs hemsida narkotikapolitiskcentrum.se. Den släpptes i våras. Jag har i arbetet med den här rapporten gått igenom det mesta som har skrivits om Portugal i form av vetenskapliga artiklar i olika tidskrifter. Jag har varit på plats i Lissabon och gjort intervjuer med chefen för landets narkotikamyndighet och de som jobbar i verksamheten och sådär. Och även med frivilliga organisationer som arbetar med de här frågorna. Vi gjorde ju det här också för att det inte faktiskt finns så mycket samlat. Eller det finns en hel del skrivet om Portugal runt 2010, 11, 12, men inte så mycket senare än det som har följt liksom hela vägen fram till läget idag. Och det finns också väldigt lite på svenska skrivet. Så det är ytterligare anledningar till att vi gjorde det här. Jag har inte så mycket tid på mig så det kommer att bli en ganska snabb genomgång. Jag vill ändå säga, ge lite bakgrund. Portugal var en ganska stängd diktatur faktiskt ända fram till mitten av 70-talet där Salazar satt vid makten och ledde en ganska, som sagt, en stängd polisstat som därmed inte hade så stora problem med narkotika som många andra länder i Europa. Problemen i Portugal kom senare än i många andra länder, men de kom andra sidan väldigt snabbt när landet öppnade sina gränser då i mitten på 70-talet. Man fick in narkotika både från tidigare kolonier, man hade någon miljon soldater som var ute och krigade just i de forna kolonierna. Många av dem tog med sig cannabisvanor hem igen. När man öppnade gränserna så fick man också problem med kriminella organisationer och landet började användas som transitland. I mitten på 70-talet, så 20 år senare, i mitten på 90-talet, så räknar man med att man hade ungefär 100 000 heroinmissbrukare i landet, vilket är en väldigt hög siffra för ett land som har ungefär 10 miljoner invånare, det vill säga ungefär lika många som Sverige. Användande mer eller mindre öppen försäljning av heroin och andra droger på gatorna i Lissabon och sådär. Det här gjorde att man tillsatte en expertgrupp 1998 och den expertgruppens förslag ledde sedan fram till den här avkriminaliseringen som genomfördes 2001. Ett par ord om just termen avkriminalisering. Det här är ju också en diskussion som präglas ibland av viss förvirring. För det första är det ju stor skillnad på avkriminalisering och legalisering. Om vi legaliserar narkotika så innebär ju det att vi skapar en legal marknad på något sätt. Produktion och försäljning av narkotika blir legalt. Det blir det inte när man avkriminaliserar. Det som det oftast handlar om när vi pratar om avkriminalisering är att man tar bort straff för bruk och för mindre innehav av narkotika.
I vissa länder så har man tagit bort fängelse men har fortfarande kvar bötesstraff, och de länderna brukar ibland dyka upp på listor över länder som har avkriminaliserat, vilket också blir lite förvirrat eftersom Sverige också tillämpar böter för inga narkotikabrott. Men det är ungefär så diskussionen ser ut. Och det man har gjort i Portugal då det är att man har sagt att bruk och allt innehav av narkotika är fortfarande förbjudet i lag, men man har flyttat på påföljderna. Istället för att de här rapporterna ska gå till åklagare och leda till böter eller fängelse, så får man nu möta en avrådningskommission, förutsatt att man har mindre narkotika på sig än de här gränserna som man har satt upp då, i den här bilden. Man har dragit gränser som man säger ska motsvara ungefär 10 dagars bruk. Det är ganska höga gränser. Men har du mindre narkotika än så här på dig, då kommer du inte att bli rapporterad till åklagare, utan då blir du istället rapporterad till en sån här avrådningskommission och ska inställa dig där dagen efter eller inom 3 dagar. Polisen har fortfarande precis samma roll som tidigare i Portugal. Det är fortfarande de som så att säga, är ute på gatorna och kontrollerar det här och som rapporterar människor. Men istället för att de fyller i princip samma rapport som tidigare, men istället för att skicka den rapporten till en åklagare, så skickar de den istället till en sån här avrådningskommission. De beslagtar all narkotika de hittar, även om det är de här små mängderna som finns i den här listan då. Har man större innehav än så här, så finns fortfarande fängelse i straffskalan, och man ingriper fortfarande mot försäljning och distribution av narkotika naturligtvis. De här avrådningskommissionerna då, som sagt, man ska inställa sig där snabbt om polisen har tagit en för narkotikainnehav då, om det är en sån här mindre mängd. Inom 3 dagar, riktlinjen är egentligen dagen efter, men man har 3 dagar på sig för de har stängt över lördag och söndag. Det sker en väldigt snabb utredning när man kommer till de här avrådningskommissionerna. Man får träffa en psykolog i princip omgående. Den här psykologen gör en snabb screening enligt standardmetoder. Och avgör då om du räknas som beroende eller inte. Om du inte är beroende, är du i en riskgrupp så att du riskerar att hamna i beroende. När den utredningen är klar så får man träffa just själva kommissionen som består av 3 personer. Det är en socialarbetare, en psykolog och en jurist. Och det är i det mötet som det avgörs vad som ska hända sen. Om den här personen räknas som beroende, då blir man hänvisad till vård. Och det här är rätt snabba puckar, åtminstone enligt dem själva. Då hänvisas man till ansvarig beroendeläkare och den får man då träffa. Mötet bokas direkt och man får ofta träffa den inom en vecka. Och därefter så avgörs det vad det blir för vårdinsatser i det mötet så att säga. Om man börjar liksom se som att man är i en riskgrupp och riskerar att bli beroende, då kan kommissionen se att andra insatser är mer lämpliga. Man kan bli hjälpt med att få boka tid hos en psykolog, eller om det är kanske arbetslöshet som är grundläggande problemet, så kan man få insatser på det området eller så. Räknas man inte som beroende och det är första gången du är där, då avskrivs ditt ärende med en varning. Men du ligger kvar i systemet och kommer du tillbaks inom 5 år, då har kommissionen böter eller andra typer av sanktioner att ta till. Och det kommer vi återkomma till. De här sanktionerna som man har, förutom då böter, det är ganska tuffa grejer som står på den listan. Har du ett yrke som kräver särskild legitimation, det kan vara läkare eller taxichaufför, då kan du bli av med den legitimationen. Kommissionen har rätt att utfärda förbud mot att uppehålla sig på vissa platser eller att umgås med vissa personer.
De använder det här med anmälningsplikt ganska ofta, att man måste inställa sig på kommissionen eller på kanske ett ungdomscenter regelbundet. Har du en vapenlicens så kan du bli av med den och så vidare. Man kan också ställa offentliga medel, alltså olika typer av bidrag under kommissionens kontroll så att säga. Så de har koll på vad pengarna används till. Så det är ganska långtgående sanktioner som de här kommissionerna har tillgång till. Tittar man på hur det här har förändrats sen inledningen, då ska man medveta om att första året 2001 så var man bara igång ett halvår, därav den väldigt låga siffran. Sen var det hyfsat stabilt i antal ärenden fram till 2010-2011, men bara sen 2011 har antalet ärenden fördubblats. Varför det är så vet man inte riktigt själva. Vi kan bara konstatera att det faktiskt är så. Tittar man på hur de klassificeras då som beroende eller icke-beroende, så ser man ju att det är antalet icke-beroende som har ökat efter 2011, och medan den grupp som då räknas vara beroende har legat väldigt stabilt under de här åren. Tittar man sen på vilka åtgärder som kommissionen tar till, då ser ni att den här mörkblå stapeln i botten är just varning. Det är de som är där för första gången och som inte räknas som beroende. Den orangea delen ovanpå det är de som har blivit refererade till behandling och som räknas som beroende. Så finns det en liten gul del ovanpå det, och det är de som har blivit refererade till behandling men som inte kanske har accepterat den eller som har avbrutit den i förtid. Och då har kommissionen möjlighet att sätta in andra typer av åtgärder, och man kan välja från den här sanktionslistan då, om man inte lyckas få tillbaka dem i behandling eller lyckas övertyga dem. Sen är det en turkos del, det står straff där, det ska väl snarare stå sanktion kanske. Då har man då valt ifrån det som är i nästa bild här. Då ser ni att inställelseplikten, den orangea delen, är vanligt när det är någon typ av sanktion, men också böter. Det är ungefär hälften av dem som får någon slags straff eller sanktion här, får böter. Resten är inställelseplikt, samhällstjänst och sen en liten del av de övriga punkterna på listan som då inte är lika vanliga. Det som verkligen är värt att påpeka när det gäller det portugisiska exemplet är att det man gjorde var så mycket mer än att bara avkriminalisera. Den här expertgruppen, de tog fram en lista med 30 punkter, en väldigt ambitiös lista som innehöll insatser inom vård, inom förebyggande arbete, polisiära insatser mot distribution och sådär. Totalt sett så räknade man med att det skulle bli en fördubbling av budgeten på det här området, vilket ju är minst sagt radikalt. Jag tror att det här är helt centralt och att det är olyckligt att just den här typen av insatser så ofta missas i diskussionen. Jag tror att de har spelat en mycket stor roll för de positiva resultat man har sett. Hur har det då gått? Tittar vi till exempel på narkotikarelaterad HIV-smitta så har det gått fantastiskt bra. Där har man under de här 20 åren fått ner siffrorna från mycket, mycket höga nivåer till att man nu då 2017 var man nere i samma nivå som Sverige. Sverige har legat hyfsat stabilt under den här perioden. Vi hade en liten topp där i början på 2000-talet. Men det är som sagt, det är först nu som Portugal har kommit ner ungefär samma nivå då. Tittar man på den narkotikarelaterade dödligheten, som ju är det som oftast diskuteras, så ser det ut så här. Uppståndelsen eller liksom den uppmärksamhet som Portugal har fått beror ju väldigt mycket på den dramatiska nedgången som vi ser de första åren. Ni ser, tittar vi från 2001 till 2005, 2006 någonting, så är det ju en väldigt, väldigt dramatisk nedgång.
Men tittar vi över längre sikt, jämför vi året innan avkriminaliseringen, det vill säga år 2000 med år 2015 eller 2017 som är den senaste, så är det ju inte längre någon nedgång att tala om. Det är i princip samma nivåer. Och varför den här kurvan har vänt upp igen, det kan man diskutera. Jag har åtminstone en teori. Jag kan inte liksom belägga den säkert, men jag kommer att återkomma till den lite senare. En annan anledning till att Portugal har fått mycket uppmärksamhet baseras tyvärr på rena missuppfattningar. Det är nämligen så att Portugal 2007 bytte metod att redovisa antal narkotikarelaterade dödsfall. Man hade den här orangea kurvan, den visar de antal som man redovisade till den europeiska narkotikamyndigheten fram till 2007. Och det byggde på en metod som vi har i våra TOX-reg, alltså i Sverige, att man räknar alla som dör med narkotika i kroppen. Alla som man upptäcker har dött med narkotika i kroppen sätts upp på den listan. Och då fick man de här talen som då låg på någonstans 360 runt där, 99, 370 till och med. Och sen så bytte man metod 2007 och började redovisa enligt ENCDDA:s nya, lite mer moderna kriterier där man utgår ifrån läkares dödsfallsintyg och tittar på de koder som läkaren har skrivit där. Och sen så är det ett antal av de koderna som då ENCDDA, EU:s narkotikamyndighet, har ställt samman som ska räknas. Och sen så är det den här nya blåa kurvan som då redovisas efter 2007, och sen har man också räknat tillbaka enligt den metoden så att det finns en fullständig serie från 99 och framåt. Men de här två olika metoderna ställer till det, för det är klart att om jag går in på EMCDDA:s hemsida och sen så tittar jag på en gammal rapport från Portugal och så ser jag att ni tittar på den senaste rapporten och ser att de där rapporterar 49 dödsfall, då är det lätt att dra slutsatsen som görs ganska ofta. Det här är en bild som har cirkulerat på Twitter där man just gör den jämförelsen här, att man hade 369 dödsfall 99 och 30 dödsfall 2030. Ett annat exempel är en debattartikel i Sydsvenska Dagbladet härifrån januari i år där man gör exakt samma jämförelse. Men då jämför man alltså äpplen och päron. Det går inte att jämföra de här olika metoderna. Det är helt felaktigt helt enkelt. Men inte desto mindre, tittar man på antalet som redovisas enligt den här EMCDDA-definitionen så är ju den svenska siffran mycket högre. Och då återstår ju frågan, hur bra är de här jämförelserna? EMCDDA säger ju själva att man ska vara väldigt försiktig när man jämför mellan länder. Inte desto mindre så publicerar de ju listor där Sverige ligger mycket högt och Portugal ligger mycket lågt. Portugal hade också de här samma låga siffrorna innan avkriminaliseringen. Det ska man också vara medveten om. Men man måste fråga sig om den här skillnaden verkligen är rimlig. Och det där har jag tittat ganska mycket på i rapporten. Hur jämförbara är egentligen data? En indikator på att metodskillnaderna är stora kan vi få om vi jämför just mellan de här två olika metoderna. Alltså titta på hur många människor som dör med narkotika i kroppen och hur många som i slutändan redovisas enligt ENCDDA:s modernare kriterier, det vill säga Selection B som man kallar det här. Och då ser vi att det här är data från 2007, det är den sista jämförbara data vi har där Portugal har redovisat enligt båda metoderna. Då ser man att det var 314 personer som dog med narkotika i kroppen i Portugal, 396 i Sverige. 14 av dem i Portugal hamnade på EMCDDA-listan, medan 310 av de svenska hamnade där. Och det är en väldigt, väldigt stor skillnad i procentandel på de två. Vi kan också titta på hur många dödsfall som leder till obduktion. Där ligger Sverige ungefär dubbelt så högt.
Tittar man på antalet rättskemiska analyser som genomförs så ligger Sverige 3 gånger så högt. Och det är klart att det är rimligt att det här på något sätt påverkar hur många fall av narkotikarelaterad dödlighet man faktiskt fångar upp. Det finns också intressant forskning kring det som kallas ibland för konkurrerande diagnoser. Det är en norsk forskare som heter Helge Wahl som gjorde en studie för 10 år sedan där han jämförde dödstalen i Norge med bland annat Portugal. Norge har ju också haft väldigt höga dödstal i den här statistiken. Och han menar att det finns andra diagnoser som inte fångas upp av dödsfallsstatistik, narkotikadödsfallsstatistiken, men som de som missbrukar narkotika tyvärr ofta dör av. Det kan vara till exempel narkotikarelaterad HIV och sådär. Och så gjorde han en sammanställning av det där, och då har jag försökt att göra en liknande sammanställning med portugisiska och svenska data. Det här är siffror från 2016. När Portugal redovisade 30 dödsfall till EMCDDA och Sverige 590. Vi kan också se då att det var 331 personer som dog av HIV-AIDS i Portugal. Vi kan se enligt officiell statistik att ungefär hälften av de fallen var narkotikarelaterade. Och så kan vi lägga till dem till den här summan enligt den här uppställningen då. I Sverige så var det betydligt färre som dog av HIV-AIDS och betydligt färre med mindre andel som var narkotikarelaterad. Lägger vi dessutom till hepatit och de som av läkare kodas som oklar orsak. Och då har jag ska säga direkt att det här är ett räkneexempel. Jag säger inte att det är så här. Men det är en intressant räkneövning. För det är helt klart så att Portugal har betydligt många fler hepatitfall. De har betydligt många fler fall som klassas av läkare som oklar orsak. Varför vet vi inte? Det är en ganska bekväm klassning för en läkare. Du slipper liksom följa upp det. Du kanske inte vill... Portugal har ett system med familjeläkare, de har nära relationer med familjer. Man kanske inte vill av olika anledningar stämpla narkotikarelaterad dödlighet i dödsorsaksintyget och sådär. Det är spekulationer, men det skulle kunna vara så. Räknar man ihop det där så blir det ju en annan bild naturligtvis. Det här är det som redovisas till EMCDDA. Räknar vi ihop HIV, narkotikarelaterad HIV, en andel av hepatitfallen och en andel av alla de som klassas som oklar orsak, så blir bilden helt annorlunda. Återigen, jag säger inte att det är så här. Jag säger att det skulle kunna vara så här utifrån den data vi ser. Nu går tiden fort här, men jag ska dra lite grann också vad som hänt på andra områden sedan avkriminaliseringen. Vi kan se till exempel bland ungdomar, det här från ESPAD-undersökningarna, där andelen unga 15-16-åringar som har använt cannabis någon gång, där Portugal och Sverige började på samma nivå. 2015 så låg ju Portugal nästan 3 gånger högre. Sen har det där skillnaden minskat nu då lite grann i 2019 års data som kom för bara någon vecka sedan här. Samma mönster ser man bland de som har använt cannabis senaste 30 dagarna. Också där har skillnaden minskat något mellan Portugal och Sverige just i senaste mätningen. När det gäller narkotikaanvändningen i befolkningen i stort så vet vi mycket mindre. Tyvärr så var det så att Portugal gjorde sin första befolkningsundersökning när det gäller narkotikabruk först 2001, alltså i samband med att avkriminaliseringen infördes. Men vi har inga data innan dess. Det finns tydliga tecken på att just cannabisbruket har ökat i befolkningen i stort. En indikator på det är den här studien som kom för ett år sedan ungefär, där man tittade på antalet cannabisrelaterade psykossjukdomar eller antalet sjukhusinläggningar för cannabisrelaterade psykossjukdomar i Portugal, där ökningen har varit dramatisk sedan år 2000. Det är en ökning med en faktor 30 ungefär. Övrig narkotika vet vi inte så mycket om. Det vi kan se från 2001 och framåt är att heroin gick upp först, men sen verkar ha gått ner igen efter 2007. Men det är svårt att få en entydig bild.
Man kan också titta på, kan ju vara intressant att titta på till exempel heroinbeslag där man låg betydligt högre tidigare och trenden är tydligt nedåtgående. Vad det här beror på är jättesvårt att säga. Det kan bero på polisprioriteringar, det kan bero på smartare kriminella nätverk. Det skulle möjligen också kunna ha ett samband just med de här relativt höga gränserna man har satt för avkriminaliseringen. Det säger också polisen, det är krångligare, lite svårare för polisen att störa gatuförsäljningen när man kan gå omkring med relativt mycket narkotika och sen gå och fylla på mer och sådär utan att riskera att bli straffad för det. Helt kort också om att det finns andra insatser också utöver det här 30-punktsprogrammet som möjligen har påverkat utvecklingen. Det här är bilder från Casal Ventoso i västra Lissabon 99. Det var en kåkstad, det var öppen försäljning av heroin och andra droger. Det där rensades upp ganska brutalt får man ändå säga 2001, samma år som avkriminaliseringen genomfördes. Man rev i princip hela den här kåkstaden. Man tvångsförflyttade människor till andra delar av Lissabon, andra delar av Portugal. Den här dödens trappa börjar i änden av den här gatan, den kallades så då för tiden. Det här området ser helt annorlunda ut idag. Det är fortfarande ett socialt belastat område, men det är en väldigt stor skillnad jämfört med hur det såg ut då i slutet på 90-talet. Under den här järnvägsbron, jag ska bara dra det här helt snabbt, så finns varje dag just en av de här frivilliga organisationerna som jobbar med ett lågtröskel metadonprogram. De åker runt med de här bilarna och dyker upp på bestämda platser på bestämda tider, både morgon och eftermiddag. Och man kan komma förbi och få sitt metadon. Det är verkligen lågtröskel. Du måste kunna identifiera dig. Du måste kunna lämna någon slags blodprov för att visa att du har en etablerad heroinvana. Men sen så blir du inskriven i det här programmet. När du kommer dit så identifierar du dig, du säger ditt namn, nummer. Personen som tar emot dig knappar in dig i den lilla datorn. Man får sin dos på plats. Den tas också på plats direkt. Det finns ingen risk för läckage. Folk kommer hit, de är på väg till jobbet eller på väg från jobbet. De stannar till och sen så får de sin dos och åker vidare. Det som är lite fiffigt är att det portugisiska systemet är väldigt väl integrerat. I den här datorn så kan även den här frivilligorganisationen se om personen de möter som kommer till luckan har en bokning hos en läkare eller någonting dagen efter och kan påminna om det. De får alltså tillgång till åtminstone en del av den journalinformation som finns. Man har byggt det där nätverket ganska bra och risken för att ramla mellan stolarna verkar ganska liten. Att just vårdinsatserna som fick betydligt mer resurser efter avkriminaliseringen har haft betydelse, det tycker jag åtminstone bekräftas lite av den här utvecklingen. Det gick väldigt tydligt neråt de första åren och sen har det gått uppåt efter det. Och tittar vi på vad som hände där 2008-2009, då hade vi en ekonomisk kris som var väldigt djup och som drabbade Portugal mycket hårt. Och vi vet också att narkotikamyndigheten var tvungna att organisera om sig under den här perioden och man har inte riktigt kommit tillbaka till samma nivåer som innan. Jag tycker det här det stödjer tesen om att satsningen på vård och behandling faktiskt har gjort stor skillnad också när det gäller dödligheten. Jag hoppar det resonemanget i intresse av tid. Några korta slutsatser. Som sagt, det är väldigt breda reformer Portugal har gjort. Min slutsats är att avkriminaliseringen sannolikt inte har varit avgörande. Jag tror att de andra punkterna på programmet skulle ha gjort stor skillnad även utan en avkriminalisering. Chefen för SICAD, narkotikamyndigheten i Portugal, också initiativtagare bakom den här reformen, säger själv att enbart en avkriminalisering, det skulle ha gjort saker och ting värre. De ser det som att avkriminaliseringen gav dem en slags plattform att göra allt det här andra.
De här snabba och väl samordnade vårdinsatserna tycker jag är någonting som man absolut ska ta till sig av och lära sig av. Där tycker jag vi har en hel del att jobba på i Sverige. Jag tycker också man kan fundera på just den här förmågan att skilja på människor som har ett beroende och de som inte har det. Och att man har olika påföljder för de här två olika grupperna. Det tycker jag låter rätt smart, och det är också någonting som faktiskt skulle kunna gå att genomföra utan att man avkriminaliserar. Man skulle kunna faktiskt ha andra typer av påföljder för de som har ett kliniskt beroende ändå. När det gäller narkotikarelaterad dödlighet så ser vi att det är ett ganska stort frågetecken där. Det har gått upp igen. Man är tillbaka på ungefär samma nivåer. HIV, narkotikarelaterad HIV såg vi, det har gått kraftigt ner. Och som sagt, det är väldigt, väldigt stora skillnader mellan hur Portugal och Sverige fångar upp narkotikarelaterad dödlighet. Frågar mig så är det rent av meningslöst att jämföra de siffrorna. Och sen återigen, det verkar rätt tydligt att just cannabisbruket ökar, åtminstone då också i den större liksom generella befolkningen, framförallt antalet regelbundna brukare av cannabis verkar öka. Det tyder de här psykossiffrorna på. Det var det. Tack så mycket. Ja, tack för det, Pierre. Nu kommer vi till frågan om vad vi ska göra med det här, höll jag på att säga. Nu har vi hört en dragning av en spännande rapport, och det pågår ju mycket narkotikapolitiska diskussioner i Sverige just nu på olika sätt, och vi är väldigt glada att ha en panel här som ska ha möjlighet att kommentera rapporten och vad vi kan göra med den. Och det är från socialutskottet i riksdagen, det är Lena Emilsson från Socialdemokraterna, Sofia Nilsson från Centerpartiet, Mikael Anefur från Kristdemokraterna och Johan Hultberg från Moderaterna. Och jag tänkte att vi kör igång på en gång här helt enkelt till er, och då har ni ju föredömlisat på kamerorna där så vi ser er något i detta. Och första frågan då till er, det är: så var det någonting som förvånar er i det ni har hört Pierre dra det här? Och vad tycker du är viktigast att ta med oss in i den kommande utredningen om narkotikapolitik, som ju ni i riksdagen faktiskt har hemställt till regeringen att återkomma kring? Vi har inte hört än hur det går med den utredningen, den är under beredning, och det är klart, då finns det ju möjlighet till inspel i den frågan. Så först lite grann, var det något som förvånade, men framförallt då, ser ni saker som direkt skulle kunna komma in i utredningen? Och jag tänker att ordningen på svar kommer att vara så här. Det är Mikael först, sen Sofia, sen är det Johan och sist Lena. Så varsågod Mikael. Tack så mycket. Tack för en bra dragning och en, tror jag, jätteviktig rapport som vi kan ha mycket nytta av framöver. Det som är, det tycker jag som gör att man hajar till i den här rapporten, det är ju hur snabbt de här åtgärdsprogrammen kan sättas in. Att man är otroligt på tårna. Och att man också liksom siktar in sig på vård och behandling. Alltså det straff är liksom, det är inte intressant på det sättet. Utan allting verkar ju syfta till att de här personerna ska få möjlighet att få hjälp. Att antingen inte hamna i beroende eller kunna släppa sitt beroende. Det utgår ifrån att man ser att beroende är en sjukdom. Det är inte en dålig moral eller så här. Och i Sverige har vi tagit oss otroligt lång tid, skulle jag säga, att släppa det här moraliska liksom till att faktiskt säga att det är en beroendesjukdom. Det här med sanktionerna känns ju också spännande, att man gör dem så individuella på något sätt. Att man verkligen försöker se vad är det den här personen så att säga behöver just nu. Och så blir man direkt slussad dit. Jag kan också gilla det här att det är liksom inte så mycket tjafs, utan du ska träffa så att säga sjukvård, du ska träffa psykolog.
du har inte så mycket valmöjlighet. Och om du mot förmodan skulle säga jag vägrar det här, ja, då kommer de andra sanktionerna in. Jag tycker om den rakheten som Portugal verkar ha. Att man inte släpper individen heller. Du har det här med att du ska anmäla dig. Vi håller koll på dig. Inte för att göra det svårt för dig egentligen, utan för att hela tiden kunna erbjuda adekvat hjälp. Statistikfelen är ju naturligtvis intressant, och de har vi sett i många sammanhang. Svårkommuniceras, skulle man väl säga. Men ändå. Och sen tycker jag det finns någon liten så här variant också om sekretessregler. I Sverige tycker jag att vi i många olika sammanhang försvårar för människor genom att vi upprätthåller sekretessregler på ett sätt som inte gynnar individen. Där tror jag att utredningen måste titta, hur ska vi få så att säga olika myndigheter, frivilliga organisationer att så att säga få tillgång till samma kunskapsmassa. Inte för att jaga någon, utan för att hjälpa någon. Det var ungefär det jag tog med mig som aha-upplevelse från den här rapporten. Tack. Tack. Matnyttigt där. Sofia, varsågod. Tack så mycket och tack för en intressant dragning. Absolut så tycker jag att vi behöver liksom vända på varenda sten och jämföra och titta på andra. Hur har de lyckats och vad skulle vi kunna göra? Sen kan jag instämma i den sista delen där att egentligen så är det inte så, det är inte särskilt intressant egentligen att kanske jämföra oss på det sättet med just vad gäller dödligheten. För det vi kan konstatera oavsett i Sverige är att vi har en hög dödlighet. Vi har en jättehög dödlighet, narkotikadödlighet i Sverige, och det är någonstans det som liksom är grundproblematiken i hela detta liksom. Och då är frågan där, ja, men vad är det vi behöver liksom, vad är det vi behöver ändra på och vad är det vi behöver ta med oss in i utredningen? Och anledningen till att vi fick ett enigt utskott om att vi ville just se över denna frågan, det är ju att Sverige har ju en narkotikapolitik som har lett fram till att vi har den höga dödligheten. Den har i alla fall inte lett till de målen som vi har satt, där vi ska ha ett narkotikafritt Sverige. Och det tror jag är en nollvision kanske som vi faktiskt behöver fundera över. Är det värt att ta kvar den frågetecken, eller ska vi mer tänka att vi får acceptera att det finns ett narkotikabruk i det här landet, och hur ska vi kunna göra för att så få som möjligt ska komma in i ett beroende och i ett missbruk, och hur ska vi göra för att minska dödligheten. Alltså någonstans harm reduction är ju lite det som vi behöver mer kanske fundera på för att just få ner dödligheten. Sen instämmer jag också i den här dragningen att det är inte bara en sak som kommer till att lösa hela denna problematiken. Avkriminalisering kommer inte till att vara det som är liksom nyckel för att vi ska lyckas med alltihopa, utan det är ju en rad i olika insatser. Men där jag ser att avkriminaliseringen är en del i det för att dels få ner stigmatiseringen, dels få fler till att våga och söka hjälp, men också att fokus ska flyttas från att lagföra en missbruk då istället till att man faktiskt ska få adekvat vård och behandling. Och det liksom är perspektiv tycker jag som vi behöver ta med oss in i den här utredningen. Hur ska vi se till att forma Sveriges narkotikapolitik så att så få som möjligt börjar med ett missbruk, och så att vi får ner då, att vi ser till att få ner dödlighet och minska liksom skador som den här beroendesjukdomen faktiskt leder till. Tack. Tack för det, Johan. Tack snälla för möjligheten att få med i det här, tycker jag är jättespännande och angelägna seminariet. Tack till Pierre som har skrivit den här rapporten. Det var intressant läsning tycker jag. Och det jag tycker såklart är centralt med rapporten, och som både Sofia och Mikael var inne på, det är ju att man såklart måste se den här reformen med avkriminalisering i sitt sammanhang. Det var ju som Sofia var inne på slutet här, finns det ju såklart inget enkelt Alexanderhugg som kommer göra att Sveriges alldeles för höga narkotikarelaterade dödlighet, eller den för den delen som man hade i Portugal, försvinner över en natt och att vården fungerar perfekt. Utan det är ju naturligtvis på det viset att det är en lång rad åtgärder som måste till
och som behöver göras i ett samlat tag. Och det jag möjligtvis kanske saknade lite i rapporten, det var ju en diskussion om hur påverkar just avkriminaliseringen de andra åtgärderna. Pierre skriver i sina slutsatser i rapporten bland annat att avkriminaliseringen sannolikt har bidragit till ett bättre bemötande av människor som använder narkotika då, framförallt i vården. Och jag hade ju tyckt det var intressant om rapporten ytterligare hade belyst hur avkriminaliseringen hade påverkan på utbyggnad av vårdbehandling och också kanske personens vilja att delta i vårdbehandling och hur man uppfattar kontakten med de här nämnderna eller så som man träffar. Men det jag tycker att vi verkligen kan inspireras av Portugal är ju just den generösa tillgången till vårdbehandling, att det är så snabba reaktioner från samhällets sida, men att reaktionen då inte är ett straff utan att det handlar om en utsträckt hand om att man ska försöka möta den personen med insatser på den personens nivå. Att man gör skanningar och försöker klassificera vad den enskilda personen har för typ av problem. Om man är i ett välutvecklat svårt missbruk eller om det är första gången man experimenterar med droger och att man således anpassar insatserna utifrån det. Jag tycker det är intressant att se i Portugal att brukarna och de som så att säga, påverkas mest av reformen, de är ju i grunden väldigt positiva och många upplever att just den här kontakten med nämnden här, CDT, att den är väldigt positiv och har haft en positiv påverkan på personernas inställning till narkotika och hur man brukar. Så att jag tycker det är någonting vi verkligen har att lära oss i Sverige, att vi måste bli så mycket snabbare med samhällets reaktion och snabbt kunna slussa in människor i vård och behandling. Och då tycker jag såklart att frågan om avkriminalisering är jättespännande och intressant, men det måste ju ses i sitt sammanhang naturligtvis. Jag tror som det nämndes här att avkriminaliseringen var nog en viktig plattform för de andra åtgärderna. Och det är också intressant att se vårt naboland Norge göra rätt mycket samma reform just nu, där man vill gå från straff till vård och där man tittar just på avkriminalisering, men där det just bara är en del av en större reform där man försöker att utveckla vården och göra mer tillgänglig. Tack! Tack för det. Jag ska släppa in dig Pierre och få kommentera där du fick ändå en fråga. Men först får Lena ordet så tar vi det i helhet. Ja, tack så mycket. Jag tycker det här var en fantastiskt intressant rapport. Den har många delar som var intressanta. Framförallt det här som belyser hur svårt det är att jämföra olika länder och vad statistiken blir missvisande. Eftersom att statistiken ofta används helt felaktigt i samhällsdebatten så kan det ju vara bra att ha den här rapporten som visar vilka svårigheter det är. Jag tycker att det var väldigt intressant det här, för det pratas väldigt mycket om avkriminalisering. Men jag kan inte se att avkriminaliseringen löser ett enda problem. Däremot kan jag se att den skapar andra problem. Bland annat att bruket av cannabis ökar bland 15-16-åringar i Portugal. Och det är ju så att det sänder ju helt fel signal till samhället, tycker jag, att avkriminalisera narkotika. Det är precis som att det är fritt fram för ungdomar, och det tror jag gör att i Sverige så skulle ju bruket öka. En annan sak som jag tycker var väldigt intressant är ju hur Portugal har angripit det här genom sina vårddelar med samtal, vård och behandling. Och det tror jag är nyckeln till framgången. Alltså de har ju genomfört det som vi brukar kalla standardiserade vårdförlopp. Att man går in genom en dörr och sen så pang, pang, pang sker allting efterhand. Och det är någonting som jag tycker vi ska ta fasta på, för att det är ju här som jag tror nyckeln ligger i att effektivt arbeta. Det är att få in folk för samtal och behandling. Och man kan använda alla de här sanktionerna som den avrådningskommissionen hade. Det kan man använda i Sverige också. Och jag tycker att det är väldigt väl genomfört i Portugal. Det här hur de får folk att gå igenom programmet.
Sen har vi ju kanske inte sett att det har varit någon långvarig effekt eftersom att missbruket har ökat igen. Och då får man kanske titta på andra saker. Men framförallt vårdinsatserna, det är där nyckeln ligger. Tack för det, Lena. Pierre, om du vill säga någonting, inte minst på Johans inspel som jag tar på sin fråga. Det kanske finns något annat också. Tack så mycket, Johan. Jag tycker du har en väldigt bra poäng. Och mycket riktigt är det ju så. Jag skriver det i rapporten. Jag tror de uttrycker lite så här att som du säger, att de ser att det har lett till ett bättre bemötande och att det är en plattform, precis som du säger. De beskriver ungefär så här att då innan de genomförde den här reformen, alltså på 90-talet, så var det rätt många läkare som tyckte att det var liksom komplext att få ihop bilden. Ska jag verkligen förskriva metadon till mina patienter? Det är ju narkotika vi pratar om här, och det är ju förbjudet. Och så beskriver de det som att genom att avkriminalisera så blev det där liksom mera konsekvent, och läkarna fick, och andra fick liksom ihop de här två bilderna. Där måste jag säga att den resan har vi nog redan gjort och kommit ganska långt med i Sverige, där vi har en metadonförskrivning eller andra substitutionspreparat som är ganska väl utbyggd idag. Liksom att vi har en del andra skadelindrande åtgärder. Sen så tror jag att man också måste fundera på, vi ser ju nu att det har inte gett någon effekt på dödligheten på lång sikt, man är tillbaka på samma nivåer. Jag tror man måste fundera på lagstiftningens normerande effekter också. Vad skickar det för signaler när man avkriminaliserar? Och skulle man kunna genomföra någonting liknande utan att faktiskt avkriminalisera? Skulle man kunna skilja på just insatser för de som har en beroendesjukdom och för de som inte har det? Och för de som inte har det skulle kanske lagstiftningen fortfarande kunna spela en roll. Slutligen om Norge, som du tar upp också Johan. Det som är intressant med Norge är att de går... På några avgörande punkter så skiljer sig deras förslag från Portugal. En sån punkt är ju att de inte har någon form av tvingande sanktioner i sitt föreslagna system. Mötet med motsvarande, det som motsvarar avrådningskommissionen, kommer, om förslaget går igenom i Norge, vara helt frivilligt. Och man har inga som helst sanktionsmöjligheter om man inte dyker upp eller och sådär. Vilket är en ganska stor skillnad ändå, får man säga. Tack. Tack för det. Då har vi en fråga till som i alla fall när jag läst rapporten så fastnade jag på det här med begreppet vårdkedja. Eller de använder ju kedjor av olika slag, allt från den här avrådningskommissionen till, ja, till och med arbete, bostad, socialt sammanhang på något sätt i det. Och frågan är ju då till er, alltså, vad är största hindren i Sverige för att skapa en liknande snabb kedja från tidig upptäckt till behandling som vi ser där och komma vidare i det systemet? Om det nu är viktigt förstås. Det kan ju tycka finns andra prioriteringar. Men det är i alla fall en koppling i de här kedjesammanhangen mot Sverige. En del av er är ju tangerade på det här, så att ni får väl ta det för vad det kommer då. Och då tänker jag en lite annan ordning här. Och det är Johan först, sen är det Lena, sen Mikael och så avslutar vi med Sofia. Varsågod med det, Johan. Tack Peter. Superkort då, eftersom tiden springer ifrån oss här. Som sagt, det finns väl kanske inget Alexanderhugg här heller, men det är klart att Sverige, vi har ju en väldigt fragmenterad ansvarsfördelning. Regionerna har sitt ansvar för hälso- och sjukvård, samtidigt så har våra 290 kommuner liksom ansvar för väldigt mycket av insatserna som görs mot personer i missbruk, i beroende och inte minst de liksom så viktiga sociala insatserna som måste till efter att man kanske har gjort en framgångsrik vårdbehandling och fått hjälp med sitt akuta missbruk och fått vård och behandling. Så att det är ju trots allt ett stort problem i det svenska systemet att det är så splittrat och fragmenterat. Det som jag uppfattar med Portugal är ju att det är enkelt, tydligt, sammanhållet, lite byråkrati, snabba insatser, vettiga IT-system. Alltså, de har gjort det enkelt. Och kanske är det för att de inte har haft liksom samma stora budget att röra sig med och så att det är liksom tvingat fram enkla, snabba, bra lösningar som har varit pragmatiska. Och i Sverige så har vi krånglat till det och byggt organisatoriska barriärer som tyvärr då drabbar de som är i behov av stöd och hjälp. Tack för det. Lena,
Ja, just den här bristen på sammanhållning är ju det stora problemet i Sverige. Och det skulle vi kunna lösa genom att införa ett rakt system för hur man ska gå tillväga. Alltså en form av standardiserat vårdförlopp även här. Genom att utpeka, bygga en struktur där man utpekar vem gör vad och vid vilka tillfällen och när ska man slussas vidare till nästa och så vidare. Jag tror att man måste ha en mer sammanhållen kedja och det ska vara ett tydligt ansvar för vem som gör vad. Om det sen är ett statligt huvudmannaskap eller att det ligger på regionen eller så, det spelar egentligen ingen roll, utan bara respektive enhet vet vad den ska göra. För det är ju ofta så att det börjar i kommunerna, och om kommunerna då vet att så fort de får in någon som är rapporterad så kan man gå vidare i det här förloppet. Tackar. Mikael? Tack. Jag kan hålla med Lena om att det här med standardiserade vårdförlopp, det är väl en modell att titta på. Den kommer inte funka likadant som i en cancersjukdom, men tanken i det, att man vet var man börjar, man vet vägen och man hoppas på ett bra slut. Samsjukligheten har vi ju gett regeringen uppdrag att titta på. Alltså man har både psykisk ohälsa och en beroendesjukdom. Att det ska vara en huvudman, det tror jag skulle göra otroligt stor skillnad för individerna framför allt. Vi får se vad utredaren kommer fram till där. Men det kan ha en klar bäring, tycker jag, på även narkotikautredningen. Sen återkommer jag till det här med sekretess. Jag tycker jag har jobbat i socialnämnd och jag har hållit på med massa sådana här saker. Och gång efter gång efter gång så säger man, hade vi bara haft informationen, och så har man det i huset i jämte, men man får inte reda på den. Alltså den delen måste den här utredningen titta noga på. Inte, alltså just för individens skull. Alltså vi kan inte ha massa viktig information som den som plötsligt har ansvaret att inte ha en aning om. Alltså sekretesslagstiftning måste vi titta över. Sen så det här med avkriminalisering, jag sa inte så mycket om det från början. Och jag gör det nog därför, jag tycker inte det är inte huvudsaken i den här rapporten. Det är en bisak på något sätt. Och det är möjligt att den triggade igång och den var en plattform och alltihopa det här. Jag vill nog ändå tycka att i Sverige så har vi kommit betydligt längre än så. Vi har ett antal redskap som Portugal inte hade när de började. Sen finns det mycket vi kan göra bättre och mycket vi kan ta till oss från Portugal. Däremot så tror jag personligen då inte att avkriminalisering kommer att göra någon liksom effekt i detta åt positivt håll, utan snarare tvärtom. Däremot är det viktigt att vi tittar på så att vi inte liksom bara utav ohejda vana säger att avkriminalisering är bara fel. Utan vi måste ju också ha på fötterna och säga att vi gör det inte därför att. Och det är otroligt viktigt. Inte minst för att få slut på den ibland nästan absurt dåliga debatt vi har om de här frågorna. Än en gång tack till Pierre och till er som har nått. Jag tyckte det här var jätteintressant. Tack så mycket. Tack Mikael, och du har också listat ut att det här, Sofia, du får ju sista inlägget till den här kommenteringen. Varsågod. Ja, men då tar jag väl en 30 sekunder ungefär. Ja, men mycket har verkligen sagts av de delarna som jag också funderar på. Men huvudmannaskapsfrågan är ju såklart en viktig del liksom för att vi ska kunna få en helhet i detta. Vi har ju både kommunerna, regionerna där egentligen ansvaret ligger, och sen har vi också då på något hörn egentligen kriminalvården. Så vi har liksom, det blir väldigt, väldigt uppdelat, och jag tror inte att det är lyckligt för någon faktiskt i den här frågan. En annan del som man också skulle kunna lägga till, det är ju liksom kravet egentligen på att det faktiskt ska finnas en vård för beroendesjukdomar ute i regionerna. Och där tror jag att kvalitetsregister hade varit en sån sak som faktiskt hade kunnat både liksom göra att vi får en källa till kunskapen också, att man faktiskt kan jämföra sig och titta på hur malaromottagningar till exempel, för där hade vi kunnat mäta resultat, och kan vi mäta resultat och se att vi faktiskt får något positivt ut ur det, så är det också någonting, tror jag, som triggar att man faktiskt vill införa detta både i fler regioner då.
Så huvudmannaskapsfrågan och ett krav på liksom att faktiskt se till att införa kvalitetsregister och införa en vård och behandling för beroendesjukdomar, det tror jag är två delar i det. Tack! Stort tack för detta och stort tack till er alla fyra för att ni hade möjlighet att vara med och bidra verkligen till en fortsatt narkotikapolitisk utveckling. Och jag tackar för mig och åter till dig Pia. Tack så jättemycket allihopa för ett fint engagemang och en väldigt bra värdefull dragning av den här rapporten. Vi har varit runt 80 personer som har lyssnat på det här och jag tycker bara det är väldigt glädjande för att det visar att det finns liksom ett intresse för att vi ska göra det här bra. En enig riksdag har nu gett i uppdrag till regeringen att se över narkotikalagstiftningen just i syfte att inte minst stärka evidensbaserad vård och behandling och minska narkotikadödligheten. Och som ni märker så har vi mycket kunnande och många goda diskussioner inom socialutskottet i riksdagen. Men det är också så oerhört viktigt nu i processen framåt att civilsamhället och länsamordnare, företrädare för beslutsfattare på många olika nivåer kommer få vara delaktighet i processen framåt. Men jag ser positivt på detta och jag vill rikta ett varmt tack till Pierre för din dragning och för den här rapporten. Alla er i panelen, stort tack för de nyanseringarna som ni har gjort och stort tack till Farida för det tekniska och arrangemanget kring seminariet idag. Så med det vill Peter och jag och SLAN och NPC tacka för idag och vi hoppas på ett återhörande längre fram. God jul och gott nytt år till er allihopa. Tack, tack. Tack så mycket. Tack så mycket.